Woho och välkommen till en helt ny video. I den här videon kommer vi köra en liten Google väljer. Google kommer alltså få välja vilket game mode vi ska köra. Så det kommer vara basically Google väljer ett nummer mellan 1 till, nu vet jag inte hur många, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Google väljer ett nummer mellan 1 till 9. Och det numret det blir, det game modet kommer vi köra. Så jag tänker, vi bara hoppar in i Google och så får han välja. Nu är vi inne på random.org, då ska jag klicka generate mellan nummer 1 till 9. Och det numret det blir, det game modet kommer vi köra. Generate nummer 9. Okej, nummer 9 är alltså High Explosive, så att vi kommer köra High Explosive, vi kör Fill, så vi kör med tre andra, det kan bli lite kul, okej? Så vi kör. Hörrni, förresten, glöm inte att skriva in koden GULDLEO i itemshoppen. Det är jätteenkelt och det gör så att jag blir motiverad för att göra mer videos och content till er. Here we go, let's go! Paradise Palms, let's go! Vi är med tre andra grabbar, ingen aning. En pratade i lobbyn, eller säg i början, inte, vad heter det, i Span Island eller den här. Men jag vet inte tusen vilket språk han pratar, det var inte engelska, det var inte svenska, så att, ja. Tänker, nej, den där ville vi ha, granater. Oh, där, vi fick den ändå. Okej, gött. Jag tror vi är helt, nej, okej, det är någon annan på. Nej, det är mina, ja, det är mina teammates som är där. Wow. Va? De dödar varandra, eller? Är det motståndare här? Jag har ingen aning, alltså. Ja, det var det. Nej, va? Det där är frit, alltså. Skojar du? Åh. Oh. Åh, oh, jag fick han! Yes! SSK Patrik, jag vet vem det är, han är svensk. Alltså jag skojar inte, jag vet vem det är. Okej, okay, vi tar Splash och Biggen. Det är fler folk där borta, vi hör dem alltså, vi hör dem. Så jag tänker vi bara dra direkt. Okej, allt är reloadat och klart. Perfekt. Oh, vi har en Larf till och med. Lyx. Oh, RPG, okej, den där var viktig. Den där var grymt viktigt för oss alltså. Oh, let's go. Är det där min teammate? Nej, det var det inte. Jag trodde det var min teammate. Jag är lite förvirrad just nu. Vilka är mitt lag och vilka är inte mitt lag alltså. Okej, vi tar de där shockwave. Tar vi all loot där borta också. Tre bigs, okej, det är nice. Det är alltid nice. Våran teamet verkar typ halvt död där borta. Våran knock då, här. Hello. Tack för finishen. Men jag tror de fick han. Nej, och, alltså de har inte dödat en person än. Okej, nu måste vi hjälpa här. Vars är han? Han går inte på mig, va? Vad gör han? Men alltså, hallå? Det är ingen här, eller? Varför skjuter de? De skjuter helt random, de här grabbarna, helt ärligt. Du, jag har ingen aning vad han håller på med. Hey, can we go to the rifts? Okej, det var ingen rift. Haha. Ja, de är helt lost i alla fall. What are you doing, guys? It's nobody here. Everybody is not here. Alltså, de skjuter mot inget. Det är ett, liksom ett hus som nyss sprängdes när jag var där. Ändå så fortsätter de skjuta där. I'm placing a launch pad here if you want to go away. Yes, very good English, yes.
Okej, vi måste hugga material för annars kommer det här bli svårt alltså. Om man får typ 1000 rockets mot sig så kommer det inte bygga. Då jäklar alltså, då snackar vi. Då snackar vi. De här verkar ju... Hello. Ja. Det är 30 kvar. Vänta, va? Vi landade Paradise. Döda typ 3 pers där. Och nu är det typ 30 kvar. 70 pers har dött när vi landade. Från att landa Paradise och sprungit hit. Ja, det är ju sjukt i alla fall. Jag tänker mig nästan så här att vi... Och place en large så bara gittar vi härifrån. Salty det är såhär stället, det måste vara folk. Salty, Dusty och Factories, det är såhär main stället, där är alltid någon. Så jag tänker vi drar hit. Om ingen är här uppe dör folk förmodligen i Dusty. Okej, ni ser ju här, det har ju varit kaos alltså. Helt klart. Frågan bara om de är kvar. Övergiven stad här. Jag tror vi kan dra ifrån helt ärligt. Jag vill spara mina shockwaves ifall det skulle bli panik och så kommer det typ 2 lag mot mig. Då har vi en liten reservplan liksom. En grej, alltså det här fattar jag inte. Retail, jag älskar den staden. Det var bra att de tog tillbaka den. Men jag fattar inte varför de ska ge in en jäkla typ... Jag vet inte vad. Zombies. Ja, nu kommer folk. Ah! Jättemycket zombies. Easy high ground. Easy high ground. Du dödade sig själv där alltså. Va? Vem var det där? Hörde ni? Aj, nu chillar vi här. Snälla prickan. Yes. Okej, de verkar... Ja, det är en kvar. Ska vi gå till land? Nej. Okej, jo kanske. Men det var... Jag trodde vi tog upp 2 legendary RPGs. Tydligen inte. Okej, jag tror han behöver hjälp. Vi skyndade. För jag såg personer gå dit. Ja, ni ser. What? Jag prickade den. Ah, nej. Det här är inte bra. Skojar du?
Okej, vi är döda alltså. Det är två lag. Vänta, är det två lag? Och nej, zonen kommer också. Det här är inte bra. Jag måste ta den här. Klarar vi oss? Jag tror det. Snälla. Vi har ju slurpen så att... Dog han, eller? Nej. Oh my god, skojar du? Va? Vi fick han. Oh shit, okej, det här är bra. Let's go. Jag tror vi kan ha det här. Nej, det är två andra, vi har inget material. Verkligen noll. Okej, jag hoppas det är två sol. Och då har vi ganska stor chans alltså. Mina teamies som har inte lämnat än. Så då, hoppet är uppe i alla fall. Jag har ett litet hopp att jag kan fortfarande ta hem den här vinsten alltså. Jag har ingen launchpad. Så det är ju lite dåligt. Jag tänker vi dra runt åt det här hållet från zonen. Då hinner vi väldigt... Okej, där kommer någon. RPG, okej, kul. Åh, nej. Jag tror inte han ser mig. Han går ner. Åh, han dödade sig själv. Yes. Oh my god. Jag har så tur. Åh, nej. Oh my god. Vi har så tur alltså. Jag trodde vi skulle döda oss själva där. Det var därför jag bara började bygga. För att jag visste att han skulle RPG liksom. Okej, en spelare kvar. En mot en, hörni. Han skickar vem för frågan. Nej. Kolla, hörni. Han gör spel med att skicka vem för frågan. Alltså jag är rädd att han sitter bak i ett träd och bara hoppar fram och kommer RPG mig, om ni fattar. Oj, oh, jag ser han.
Oh ja, där har vi Victory Royalen. Hörde jag, han bara yes. GG guys. Okej, okay, let's go, ni 8 kills. Lätt vinst alltså. Där har vi den. Let's go. Båda klickar med på det. Gillade ni den här videon, glöm då inte att titta in de här videorna som ni ser på skärmen just nu. Det är bara att klicka och titta.